Ja, c'est vrai qu'on a été dans le SMA, tu peux dire que vous êtes très, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, La Holms FK. La Holms startar enligt följande. Nummer 1, Marcus Johansson. 2, Stefan Radovanovic. 3, André Josefsson. 5, Daniel Radovanovic. 6, Adam Wernersson. 8, Otto Nilsson. 10, Jenis Segiri. 11, Rasmus Lidman. 15, Marcus Nilsson. 19, Lukas Ragnarsson. 23, Jesper Wenstrom. Vi har ersättare nummer 17, Charlie Bosson. 18, Viggo Persson. 22, Johan Wikström. 24, Nils Hedström. 26, Simon Palmqvist. Och nummer 30, Evin Mattsson. Tränare är Carl-Gunnar Björklund, assisterande tränare David Silvandersson. Vi har manager Peter Åberg, lagledare Jarmin Gustafsson, materialförvaltare Christer Wenström. Höga spekter ställer upp enligt följande. Nummer 30, Ilja Jurisic. 4, Jakob Hansson. 5, Bertman Mikkofilari. 7, Robin Holmqvist. 8, Oskar Lindblom. 10, Martin Andreka. 12, Andreas Persson. 13, Heidi Fett. 16, Kalle Karlsson. 19, Kristoffer Lyngen. 22, David Pavijevic. Ersättare har vi nummer 1, Carl Hansson. 9, Tintin Forsberg. 11, Radovan Tjacko. 20, Mattias Puskarevic. 17, Rasmus Skotte. Och nummer 23, Silvo Isovic. Där har vi tränare Alexander Wikner, assisterande tränare Linus Ahlberg, lagledare Anton Walt, sjukgymnast Emma Lindblom, materialförvaltare Thomas Öhman. Dagens match döms av Sebastian Rorosson som har till sin hjälp Jonas Ljungberg och Ali Mohabel Sultani. Dagens matchvärd idag är Leif Olssons måleri. Och dagens matchbollar är skänkta av Leif Olssons måleri, Aeroplan Konsult AB och Bryggan Restaurang. Thank you.
Yeah.
13 matchminuter, genom nummer 11, Rasmus Lidman. Thank you.
I matchpunkt nummer 20 så har vi 1-1 via nummer 8, Oskar Lindblom. Thank you.
Thank you.
Alla.
Thank you.
Thank you.
Här vill jag ta ledningen i den 48 minuten genom nummer 7, Robin Hörnqvist. Thank you.
3-2 genom nummer 8 Ulf Nilsson i Graholm. Thank you.
Hey!
HBK gör ett byte. Det är nummer 16, Kalle Karlsson, som lämnar. Och in kommer nummer 11, Adnan Xhaka. Thank you.
Örgó utökar sin ledning i 71 minuten genom nummer 13, Heidel Kvett. Ó, Vitor!
Där håller vi nu dubbelbyte. Utgå nummer 8, Otto Nilsson. 11, Rasmus Lidman. Och in kommer nummer 18, Viggo Persson. Och nummer 26, Simon Palmqvist. Thank you.
Oskar Lindor som lämnar och in kommer nummer 9, Tintin Forsberg. Thank you.
sätta till mig. Vi kan göra ytterligare byten. Det är nummer 7, Robin Holmqvist. Och nummer 12, Andreas Persson som lämnar. In kommer nummer 17, Rasmus Skotte. Och nummer 23, Selva Isovic. Thank you.